varför kom Vasaloppet till då? Mm. Då började jag kolla, i och med att jag kollade med historia. Yeah. Jo, då var det Gustav Vasas bror och far mördas några månader innan på Stockholms blodbad. Mm. Mm. Och därför åker han upp för att vända dalkararna mot då Kristian Tyrann. Mm. Och då känner man, varför blev de mördade? Ja, de hade slagit för den andra kungen då, Sten Sture och bla bla bla. Och så känner man, hur gick Stockholms blodbad till? Ja, då bjöd Kristian Tyrann in alla fiender på kröningsfest. Mm. Och då känner man att folk var lite härligt naiva för. När man har stridit för den andra så kommer en kalasinbjudan så här, kom på min kröning. Jaha, är vi välkomna? Vad härligt. Varför heter han Tyrann för? Jag vet inte. Vad är det för klädsel? Ja, man ska ha en skjorta med blottad nacke. Ja, han önskar sig ett svärd i present. Alltså det, ja men man, så där börjar man. Men sen blir det, historien går ju igen. För det här att bjuda inte fest och sen blir det blodbad. Det är ju typ som Hollywoodfruarna nu för tiden. Det är samma koncept. Ja. Att de knivhuggar varandra på bjudning sådär. Nu går jag härifrån. Du är hemskt, du är en genomfalska sakmara. Alltså det är sådär, ja, matas vi med på TV3 varenda dag. Bara för att Gunilla, är ni arga för att jag tog med katten på lunchen? En oskyldig gullig katt, ska det vara så? Så det, historien går igen. Ja, ja, historien men går igen. Det, då ser underbar. Vi fram emot det här. Under, ja, hösten då kommer, precis, den här föreställningen. Ja. Vi kan väl prata lite om din medverkan i En clown till kaffet alldeles strax också. Absolut. Det gör vi.